På onsdagen så höll Socialdemokraterna en pressträff med Magdalena Andersson i Rinkeby. Under pressträffen så fick Magdalena Andersson frågor om riksdagsledamoten Jamal El-Haj som besökt en ifrågasatt konferens i Malmö under helgen. Ja, men vi gav ju en avrådan från att delta på konferensen och han valde ändå att göra det. Så att det är klart att det också får konsekvenser. Han får en time out och det har ju redan kommit kritik från olika håll på grund av det. Hur kommer det sig att det blev det? Ja, vi tyckte att det var en väl avväg åtgärd just vad gäller det här specifika fallet. Och här tycker jag det är viktigt att understryka. Jamal har ju vid många, många tillfällen varit väldigt tydlig i sitt avståndstagande till Hamas. Är det därför som det inte går längre än så, så att säga? Jag kan konstatera att det låter annorlunda när man lyssnar i den diskussion och debatt som just nu förs. Och här har Jamal alltid varit väldigt, väldigt tydligt i sitt avståndstagande. Och det är naturligtvis viktigt. Hur kommer det sig att det inte blev fråga om ett uteslutningsärende? Han har inte gjort någonting som ligger till grund för uteslutning i vårt parti. Påverkar det här Socialdemokraterna, anser du, på något sätt? Ja, men det är naturligtvis viktigt att om partier kommer med rekommendationer är det viktigt att alla personer följer de rekommendationer. Det fanns ju tveksamheter och en del frågetecken kring den här konferensen. Men däremot finns det inga frågetecken kring Jamals ställningstagande vad gäller Hamas. Du litar på honom? Ja, alltså, jag menar, det som han har skrivit och drivit i riksdagen talar för sig självt. Påverkar det partiet på något sätt? Det bedömer jag inte.